Nu blir det potteri. The King of Pop kallades Michael Jackson. Tre låtar och den mittersta, den två första och den sista tror jag att ni känner igen. Men den mittersta hade jag aldrig hört, den gjorde han 1972 med en vacker melodi som heter Ben. Och därmed vill vi tacka för oss och trevligt att ni kom på återseende till våraste stråket 4 om ett år.